Ja, hej och välkomna igen då ska ni vara. Den här filmen, den gör jag faktiskt på allmän begäran. Jag har fått så många propåer och önskemål om att ta upp det här ämnet igen. Och det här blir, för att vara lite ordvitsig, det är en saga från Tradera. Det är alltså en berättelse som uppfattas som tagen då från en sagovärld, alltså från fantasiriket. Och det är återigen prissättning på objekt som är hämtad från en sagovärld, en fantasivärld. Och då kan man ju säga så här att, återigen som jag brukar säga, det råder fri prissättning. Alla får begära precis vilka priser som helst. Och det är upp till köparen då att själv avgöra och bestämma och acceptera om man vill göra affär under de här förutsättningarna då. Men eftersom det är så många av er där ute som har hört av er och tycker att det här är en väldigt oseriös och märklig företeelse, och det finns en säljare på Tradera som har varit verksam ett tag, och jag gick in och tittade på det här i morse då, och den här säljaren, han har 3300 objekt upplagda, och det är inte lite, det är tre gånger så mycket objekt som jag själv har upplagt på Tradera. Och innan jag går in och pratar lite grann om det här, så ska jag också säga att någonting som man bör tänka på då som privatperson. Den här kontot då som den här säljaren har är ett privatkonto. Det betyder inte med nödvändighet att han är en privatperson. Han kan vara en företagare som har ett gammalt privatkonto då. Men då är det så här att det finns vissa regler som skattemyndigheterna stipulerar för oss. Och då jag har faktiskt inte pratat med skattemyndigheterna, så jag har det här färskt i minnet nu. Och då är det ju så här att den här gamla tumregeln då, att du får sälja för 50 000 kronor per år utan att betala skatt. Och det innebär att du kan sälja till exempel mynt ur din samling. Du kan rensa i garaget eller rensa på vinden och göra tillfälliga försäljningar helt och skattefritt. Det är ingenting du ska betala skatt på. Det är ingenting som ska läggas i din inkomstdeklaration. Men om du då överstiger de här 50 000 kronor per år, så ska det i princip, det överskjutande ska du betala skatt på. Ska då läggas till din inkomstdeklaration, typ 30% skatt då. Nu är det här ingenting som drabbar de flesta vanliga säljarna eller vanliga privatpersoner, eftersom man normalt sett inte säljer speciellt mycket, utan man gör en liten garagerensning, man kanske säljer några dubbletter ibland. Och sen har vi då den andra delen utav skalan då, det vill säga affärsverksamheten, sånt som jag bedriver och som så många andra företag då bedriver en affärsmässig verksamhet där syftet är vinstdrivande. Man köper och säljer för att tjäna pengar. Det är en affärsverksamhet. Då ska man ha ett registrerat företag och man ska betala sin skatt och man ska betala sin moms, om man nu är momsregistrerad. Man ska göra deklarationer och så vidare för företaget då. Och då finns ju någon gammal myt eller en gammal missuppfattning om att, ja, men bara jag inte säljer för mer än 50 000 kronor per år, så behöver jag inte ha ett företag registrerat. Och det kan jag säga, det är helt felaktigt. Därför att vad det är frågan om, det är syftet med försäljningen. Om syftet med försäljningen är att tjäna pengar, det vill säga att du köper någonting för att sälja någonting, och det kan vara långt under 50 000 kronor. Om syftet är att tjäna pengar, då är det affärsdrivande verksamhet. Då är det egentligen från transaktion nummer ett som du ska betala skatt och vara registrerad som ett företag. Och det här är ju viktigt att tänka på. Och det är viktigt att tänka på av många olika skäl. Därför att om man är ovetande om det här, om man är ovetande om de rådande villkoren, så kan man drabbas av rejäla baksmällor. För det är inte på det här viset att man säger så här, oj, förlåt, jag hade ingen aning om det här, va? Det är ens skyldighet att ta reda på hur det ligger till. Och sen är det ju också så där att piskan från skattemyndigheternas sida är att du kan få ett strafftillägg. Om du inte visste vad som gällde, så kan du bli skönstaxerad. Det vill säga skattemyndigheterna gör en bedömning vad de uppfattar och tror att du har sålt och tjänat pengar. Och
Och sen får du liksom motbevisa det här. Och de kan också utdöma straff, det vill säga att de gör ett skattetillägg. Och det kan vara 10%, 20%, 40%, 100%. Lite beroende på hur allvarligt den här förseelsen är då, va? Men för att återgå då till den här säljaren då, som många av er där ute har bett mig ta upp och prata om och försöka resonera vad det här är frågan om. Och då kan man säga så att om man tittar då på de här 3300 objekten som ligger ute i den här säljarens butik, så är den stora lejonparten, jag har inte tittat igenom allt naturligtvis, jag har lite annat att göra, men jag tittade igenom bara lite grann i början de senaste utlagda objekten då. Och då kan man säga så här att det verkar som om det är överprissatt med mellan 5 till 50 gånger då, men generellt sett så ligger det ungefär 10 till 20 gånger ett rådande marknadspris. Och om man då säger stopp, då kan den här personen säga stopp, du har ingen aning vad du pratar om då. Men jo, det har jag faktiskt. Jag har väldigt väl aning vad jag pratar om, eftersom jag dels är auktoriserad värderingsman, dels är katalogförfattare. Jag skriver böcker, värderingsböcker. Jag har väldigt god insikt och kunskap om den här marknaden. Så jag kan väldigt väl bedöma att de här priserna är helt galet satta. Och även bedöma kvaliteten är ganska duktig på då. Och då kan man se att priset är ju kopplat till kvaliteten, så att om det kanske står 5000 kronor på ett mynt, ja, det kanske är värt 5000 kronor om det är ett perfekt exemplar. Men i det här fallet så är exemplaret långt ifrån perfekt i den nedre delen av skalan. Och då, när ni tittar i värderingsböckerna, så kan ett mynt kan ju stå i 50 kronor i kvalitet 1. Och det kan stå i 5000 kronor i kvalitet 0 minus då. Så det skiljer dramatiskt. Och det förefaller ju som den här personen, säljaren då, med ganska stor medvetenhet får jag nog säga, prissätter objekten efter någon kvalitet som det absolut inte är. Utan han tar ett pris från den högre delen av kvalitetsskalan och applicerar på de här ganska slitna, dåliga exemplaren som ligger i hans webbshop. Jag kommer, efter jag har gjort den här lilla snacket, att lägga in ett antal bilder som är taget från hans webbshop med hur det ser ut. Och sen kommer jag lägga in min kvalitetsbedömning och mitt katalogpris då. Det vill säga den boken som jag själv skriver och ger ut då, va? Och jag har inte tagit hänsyn i, när jag skriver katalogpris, om det är korroderat eller missfärgat, utan jag har bara tittat på kvaliteten. Så att i vissa fall så är det egentligen ännu mycket värre då, som en del mynt har ärg, är korroderade, har skador och är missfärgade, va? Och det drar ner värdet ganska mycket i de här fallen då. Men, och då kan man säga så här att den här personen då har ju också samlat på sig ett antal goda omdömen. Och vad är liksom hela poängen om att lägga ut tusentals objekt då, som uppenbarligen ingen normalt funtad människa köper och är beredd att betala 5, 10, 15, 20, kanske till och med 50 gånger ett katalogpris. Men samtidigt så finns det då en del objekt i det här utbudet som har korrekt prissättning enligt rådande marknadsnormer. Så att det säljs ju en del objekt, och på det viset så bygger den här säljaren upp ett omdöme, så att man kan gå in och se att han har 300 positiva omdömen. Och det ser ju då för en, ska säga, en oskyldig eller en, ska säga, lite naiv betraktare, så ser det här väldigt bra ut. Den här personen har mycket i sitt utbud, och han har dessutom en hel del goda omdömen, så det här verkar ju bra, va? Det kan inte vara farligt, eller finns ingen anledning att misstänka något oegentligt här. Men då är det så här, och det här är min, jag betonar det, det här är min uppfattning, och jag kan nog tillägga, det är nog min bestämda uppfattning att det förhåller sig på det här viset. De flesta av er där ute känner ju också till att det finns, och jag namnger inga företag, utan de flesta av er vet vilka jag pratar om i alla fall. Det finns ett antal företag där ute som jobbar med ganska, kan man säga,
tveksam marknadsföring, tveksamma försäljningsmetoder. De säljer mynt ungefär med den här prissättningen 10, 20, 30, 50 gånger marknadsvärde till personer som är inte ett ont anande, som heller inte söker annan information då, eller alternativ information för att verifiera de här priserna. Och de här företagen och jag som värderingsman och många andra har säkert stött på de här fint förpackade mynten i vackra etuier med tryck och certifikat, äkthetscertifikat. Och så tittar man då på ett nödmynt från Karl XII, så ligger det med då ett sånt här kvitto från det här företaget, så står det 395 kronor. Ja, okej, 395 kronor för ett nödmynt. Det verkar ju, ja, det är ju lite dyrt om det är typ kvalitetsfråga, men man ser ju allting så på myntet då, och det är så de är sålda. Det är fin kvalitet, man ser allt på mynten. Men när man då granskar det här kvittot så visar sig att de här 395 kronorna, det är inte vad han har betalt för, utan det är 395 kronor på 24 månaders räntefri avbetalning. Så han har alltså betalt 24 gånger 395 kronor. Och då är vi uppe i de här 5-6 tusen kronorna eller någonting sånt där då, va? För ett mynt som kanske är värt 100 kronor. Och min bestämda uppfattning är att de här säljarna ibland säkert blir konfronterade av de här personerna som de försöker sälja till, som säger att, men vänta, begär inte du ett väldigt högt pris för det här? Du begär ju 6 000 kronor, du begär 5 000 kronor, men är det verkligen, stämmer det verkligen? Och då säger de så här, ja, det är klart det stämmer. Det är bara att gå in på Tradera och titta. Här finns en stor säljare, han har tusentals objekt. Och titta, han har dessutom massvis med goda omdömen. Det är en seriös säljare som vi varmt kan rekommendera. Och titta där, han begär precis, han begär till och med mer än vad vi själva begär till dig, va? Så att min bestämda uppfattning är att det finns ett spel mellan de här två aktörerna. Den här aktören på Tradera sätter upp en shop med mynt som inte säljs. En del säljs för att bygga upp omdömen. Men det mesta säljs inte. Det mesta är bara där för att kunna peka på att så ser marknaden ut när säljarna försöker lura på intet ont anande människor de här mynten till de här fantasipriserna, till de här priserna som är tagna från en sagovärld då, va? Och det kan vara lite intressant också. Jag printade också ut vad han själv skriver i sina, kan säga, villkor med sin argumentation, sin motivation då. Och jag kan läsa här. Ops, inga priser är huggna i sten. Är det förhandlingsbart? Ja, kanske på objekt som överstiger 4 000 kronor. Men du som köpare, du måste vara medveten om att det blir inga påslag efter köpet, som till exempel hos Misav och Filea som gör det med 20-25%. Så han menar på att eftersom han inte har några ytterligare påslag utöver sina redan 10, 20, 30, 40, 50 gånger över marknadspriset, så är det billigt, va? Men så skriver han vidare så här. Nej, det är tvärtom. Jag måste betala 10% på mina sålda objekt till Tradera. Därför kan det synas som om jag har höga priser. Och att de är högre än till exempel Tonkin eller Del Sanno. Så nu har ni svaret på frågan. Och så fortsätter han att skriva någonting som jag inte riktigt blir klok på. Sälja till privatperson. Och här blir jag liksom osäker på om den här säljaren verkligen är en privatperson eller företag, eftersom han har ett privatkonto då, va? När du säljer till en privatperson, till exempel på Blocket eller Tradera, gäller inte konsumentlagstiftningen. Nej, konsumentköplagstiftningen gäller mellan det säljande företaget och privatpersonen då. Istället är det köplagen som gäller. Men den är inte tvingande. Nej, det är en frivillig överenskommelse som vi kommer överens om. Det betyder att du och köparen kan göra en egen överenskommelse som gäller över lagen.
ja, nu finns det ju inte någon lag som reglerar handeln mellan privatpersoner då, va? Så jag vet inte riktigt vad han menar. Och jag vet heller inte riktigt vad det här syftar till. Det syftar nog bara till att det ska se ut som man har tänkt till på något sätt då, va? Vad mer kan vi säga om det här då? Ja, och varför tar jag upp det här? Ja, dels tar jag upp det därför att det är jättemånga som vill att jag ska ta upp det här ärendet. Jag vill också, när jag tittar på det här så blir jag lite förtvivlad över de här avarterna som råder på marknaden. Därför att det är lite grann på samma sätt som jag är trusted member för att rensa bort förfalskningar, det vill säga det här falska skräpet från Tradera, så tycker jag att det finns en poäng att moderera lite grann när det gäller den här typen av oseriöst agerande då. Nu kan man inte göra så mycket åt det här, som sagt, det är fri prissättning, men det är viktigt att lyfta uppmärksamheten på det här, att bara för att någon har goda omdömen, som vi brukar säga, om du ska köpa någonting och inte kan själv titta på omdömena, då liksom kan du känna dig trygg om det positiva omdömen. Den här personen, han har tänkt till lite grann. Han har skaffat sig massor med goda omdömen genom att sälja mynt till helt normala priser för att dölja sin plan med de här fantasipriserna då, de här sagopriserna. Så att tack vare eran uppmärksamhet och att det är så många som är angelägna om att jag uppmärksammar det här, så gör jag det nu. Fortsätt att komma in med den här typen av kommentarer, frågor, det ni vill att jag ska ta upp. Och i synnerhet om det finns missförhållanden, någonting som ni uppfattar som bedrägligt, falskt eller sånt som är skadligt för branschen. Därför att min ambition med den här kanalen och allt det jag gör är att sprida intresse, kunskap, entusiasmera och inspirera till samlande av mynt och medaljer och ett historiskt intresse. Och om vi hjälps åt, om ni gör mig uppmärksam på det här, jag sitter ofta väldigt så att säga, hårt arbetande med mina bokprojekt och även en sån här, de här YouTube-filmerna tar en stund att producera, så behöver jag er hjälp att få uppmärksamhet på sånt här. Fortsätt att skicka länkar, sånt som ni tycker är helt i skog, upp på skogen eller upp i väggen eller vad man nu ska kalla det för. Gör mig uppmärksam på det, så lägger jag det i min korg att göra, YouTube-filmer att göra för framtiden. Okej, och nu håll till godo med det här urvalet med mynt och priser som tagna ur en saga. Okej, tack ska ni ha på återhörande. Hej då! Jag hoppas att du tycker den här videon varit något intressant. Och om du tycker det kan du hjälpa andra med ett historiskt och eller numismatiskt intresse att också titta på den här videon. Och enklast och effektivast gör du det genom att gilla, dela, kommentera och prenumerera. Observera dock att det är helt gratis att prenumerera och att du heller inte förbinder dig för något. Och du kommer heller inte att få några oönskade mejl eller erbjudanden från mig. Och du kan när som helst avsluta din prenumeration. Så genom att prenumerera, gilla eller dela så hjälper du sålunda YouTubes och Googles algoritmer att ranka upp den här videon och gör det därmed lättare för andra med liknande intresse att se den här videon. Se också till att trycka på aviseringsklockan för att få ett meddelande när jag publicerar en ny video på YouTube. Och avslutningsvis, stort tack för att du tittade.